Mina damer och herrar, välkomna till en ny episod i den här My Player-serien. Vi har kommit en bra bit och vi ska ta en titt på vad vi har framför oss. Vi ska möta idag Kalmar och vad är det här för lag? Östersund och så är det här nog Sundsvall. Och vi är i mars månad i själva serien. Och som ni kan se, så nej det kan ni inte alls. Så nu kan ni se allsvenska tabellen, så ligger IFK på en femte plats. Men det är väldigt tajt där, ni kan se att vi har en match mindre spelad. Så vinner vi den här, i alla fall en match, så kommer vi i alla fall ligga tvåa. Och BK Häcken är då framför oss. Men vi ska se vad som händer nu efter de här tre spelade matcherna från dagens episod. Så låt oss hoppa in nu mot Kalmar. Och vi ska ta och visa laguppställningen. Och den ser ut så här och vi kan se att Christian är 75 rated just nu. Det är ju kanonbra. Nu kör vi! Om ni tycker om den här serien får ni jättegärna lämna en like i den här serien. Jag uppskattar det som sagt jättemycket och jag tycker om alla ni som skriver kommentarer och alla ni som likar och självklart tittar på videon. Så ja, tycker ni om serien, lämna jättegärna en like på denna videon. Det är någon som kan hjälpa mig här. Där! Åh, han skjuter det till mig! Ja, det var så dålig finishing. Riktigt dålig finishing. Jag skulle finessa att inte gå rätt på målvakten. Jag blev lite stressad där. Men IFK Göteborg, de känns piggare. Vi får tillbaka den. Han lägger tillbaka den. Åh, han får tillbaka den. Han är helt fri. Han lägger den till mig, men Kalmar-spelaren var i vägen. Jag tycker inte han borde lagt den till mig. Jag finns här. Jag finns här. Och så finnes denna gången. Åh, det är mål. Yes. Finessen! Finesshot! Oj! Blev du vänd? Finessen gjorde susen denna gången. Kolla in det här. Runda målvakten. Det är så det ska vara. Kom igen! Kolla in den. Replayen. Allå, det är rött kort på det där. Han dödar mig. Ja, nu flyttar du på dig. Det är ingen här. Ska jag gå själv? Ska jag gå själv? Jag går... Det är för trångt. Det är för stora spelare där. Riktigt feta. Tjockisar. Här. Jag får fram min finess. Men det blev inget mål där. Lägg den då. Han gör det fint. Vad är det här? Woho! Och det är ett mål såklart. Jag trodde det skulle vara vänsterfoten. Men det var tur att min gubbe tog det med högerfoten. Uff. Det hade inte varit bra annars. Men vad är det som händer? Vi är i riktigt bra spel just nu. Det är fortfarande legendariskt. Jag har inte ändrat någonting. Det känns som att IFK Göteborg är väldigt pigga. Ingen aning vad som har hänt. De blev sura väl efter senaste episoden. Oj, kolla in det här. Vad är försvaret? Nej, det är ingen i mitten. Åh, han misslyckades med den passen. Finnes! Nej, stolpe! Jag trodde det var hattrick. Åh, nej. Jag måste säga, IFK Göteborg känns, jag vet inte, jättebra just nu. Ja, här. Åh, nej, skjut! Vad är det som händer? Förra episoden gjorde jag ett mål i hela episoden. Och höll på att gå in i väggen. Nu har vi gjort tre mål i första halvlek. I den första matchen, wow. Sen vi kan göra fler mål då. Det kanske kan bli en rekordmatch. Ja, vilken boll! Vilken boll! Och så finnes! Oh my days, skämmigt. Efter de målen som han har gjort. Och så gör jag det där. Titta in matchstatsen. Första halvlek bara. Nej. Nu kommer Kalmar. Åh, fint spelat! Och de lägger in ett så enkelt mål. Petar in det. Det var det jag ville göra med min spelare. Men det gick ju tydligen inte. Kanske en finess? Oh my actual days! Hur missade jag den? Det kan inte ha varit långt. Kunde det blivit fyra mål? Om jag hade kunnat time finishing hade det blivit 100% mål. Men det kan jag inte. Jag tänker inte chansa. Oh, vad är det som händer här? Oh, kan han skjuta in den? Det gör han inte. Bra räddning. Oh, bra sprunget! Kom igen! Jag finns ju i box! Jag finns i box! Han lägger det till mig! Amen! Jag kan inte få till det fjärde målet! Det är jag igen! Ah. Ja! Jag är fri! Jag är fri! Längst bort! Åh, kom igen!
Ah! Skjut! Det är helt otroligt att det inte blev ett mål. Det var bra, mycket bra inlägg av Christian. Jag förväntade inte mig att jag skulle kunna klara det, men det var där jag siktade i alla fall. Han går på skott. Han håller den enkelt, målvakten. Uff. Här! Här! Ah! Nej, det är inte sant! Det var öppet mål! Alltså, min rörelse i straffområdet. Jag åkte så här. Eller, åkte gjorde jag ju inte. Helt otroligt. Hur missade jag den? Det var öppet mål. Det var ingen försvarare. Jag skakade av mig honom. Ah, jag ville så gärna ha 4 mål denna matchen. Jag ska ändå vara glad för att kunna ta med mig bollen hem. 3 mål på 12 försök. Uff, vad många skott det var. Kolla in det där. 10,0. 76 rated overall. Riktigt, riktigt bra. 5 key passes gjorde jag. Fy vad, vilken, alltså, vilken match Christian gör. Sånt här blir vi glada, eller hur? Det blir vi. Här kan vi se uppställningen för dagens match mot Östersund. Bra! Jag springer in! Jag springer här! Skjut då! Vad gör du? Titta! Jag trodde den skulle komma till mig. Skämmigt! Skämmigt! Jag trodde den skulle komma till mig, men den kom till honom tydligen. Åh, vad är det för inlägg? Ja, det var tur det att den... Han inte nådde den. Ah, han gjorde sombrero på mig. Nej, ja, ah, men det är bra det där. Var det till mig, den bollen? Nej, referee, han petar mig i ögonen. Ser du mig? Bra. Här. Men vad gör du? Till vem var det? Så fattig han är. Hallå, förbundskaptenen, sälj honom. Ja, ah, nu passar du mig när jag är offside, va? Vi har inte alls samma intensitet som mot Kalmar. Här, varför? Han väger ju passa mig. Ja, jag finns här. Jag finns här. Nej, jag finns. Jag finns inte längre. Christian. Där, gör något. Yes, come on. En assist. Christian gör det där. Skriker för mycket, jag måste dricka vatten. Kolla in Christian, han är som Messi där. Oj. Passar in till honom. Han skjuter direkt skott där. Bra avslut. Bra pass, Christian. Gör någonting med den då. Jag trodde han gjorde mål där. Christian. Han är på bollen, men... Jag får inte till ordentlig kraft. Nej. Snälla, nej. Bra räddning. Men bort med den, så fattiga ni är. Sämsta försvaret jag har sett. Kolla, han kommer göra något dumt. Jag känner på mig. Kom igen nu. IFK, det är 90:e minuten. Släpp inte in något, snälla. Rensa. Snälla, ni kommer ge mig hjärtat. Tack. Alltså, jag måste backa. Jag kommer få lägre matchrating, men jag bryr mig inte. Jag ska fälla honom om det behövs. Rensa! Så jag visste det. Vad är det för målvakt? Han tittar ju på den. Nuddade han den ens? Räck ut din hand. Din sopa. Ja, exakt. Kolla på förbundskaptenen. Han fattar inte vad som pågår. Ja, det är klart ni är glada. Gå härifrån. Inte glad med... hur den här matchen gick. Och här har vi alltså episodens sista match mot Sundsvall. Och detta är uppställningen. Episodens sista match och vi möter Sundsvall. Bortaplan. Jag tror att vi spelar sämre generellt automatiskt när det är borta eller hemmaplan. Förra matchen var också en bortaplan. Men den första matchen mot Kalmar, det var hemmaplan. Då det var en helt annorlunda energi i laget. Ej, referee! Disgusting! Skicka ut honom! Gult kort! Ta upp den! Eller ta grädde på hans ansikte. Han fick inte ens gult kort. Nej, jag får ta frispark. Jag är inte bra på det här, men whatever. Vi försöker. What is this? Nej, men det var så dåligt. Jag finns här. Jag finns här. Ah!
Missade helt bollen. Inte bra. Säkert för att det är min vänster. Come on. Här får du. Nej. Ja, lägg den till mig då. Nej. Kolla Sundsvall. Han lägger in ett inlägg. Kom igen, bra försvarat. Jag har ingenting. Jag har ingen chans. Oh my days, målvakt. Thank you. Du borde ju rädda den där alla dagar i veckan. Men jag menar, med den målvakten så vet man inte ens om han räddar någonting. Nu måste vi väl försvara det här. Försvara det här! Åh, oh, kom igen nu! Alltså, vi får inte förlora. Vi kan spela lika. Bättre det än att förlora. Och jag blev substituerad. Eller alltså utbytt. Åh, oh, vi får simulera resten av matchen. Det blev 0-0. Okej, vi förlorar inte, det är det viktigaste. I och med den matchen så ser allsvenskan ut så här. Det är väldigt jämnt. Men jag tycker att vi borde spela bättre. Så att vi liksom borde vara etta. Det är inte många poäng som skiljer oss åt. Men det är så här allsvenskan ser ut. Så det är väldigt spännande. Vi kan se vad vi har även framför oss här. Vi har Örebro, Malmö, FF. Ja, jag tror inte jag är uttagen för de här heller. Så troligtvis är det Falkenberg här i Sveriges Cup. Hoppas ni tyckte om den här episoden. Det var ändå kul första match med hattrick. Ni får jättegärna lämna en like i episoden. Skriv gärna någonting så kommer jag självklart svara på det. Och ja, jag hoppas att vi syns i nästa video. Som troligtvis kommer inte vara en FIFA-relaterad video. Men det kommer vara någon kul säkert co-op med min syster. Så jag hoppas ni ser fram emot det. Och ja, jag hoppas ni får en trevlig dag. Och så hörs vi i nästa video. Ha det gött allihopa. We'll be right back.